Avernos matöarna. Hej. Hej. Nej, inte det. Hur äter du det kött? Ja. Då tar man alltså en bit. Så här. Ja. Mycket intressant tillvägagångssätt. Den ska grillas rare. Ja. Ultra rare. Här. Alltså tillvägagångssättet. Ja. Här. Grillen står där borta under trädet. Vänta, jag ska ta den. Ja. Det är riktigt rare. Ja. Så visar man upp den snabbt för grillen. Ja. Och sen är det färdigt. Okej. Han äter nu kött. Rått kött. Okej. Okay. Och delar det gärna med min hund. Jaså, får vi kanske se en demonstration? Vänta. Och... Han äter också bröd till. Tar du en jäcke där? Tagar man ditt bröd. Drar ut förpackningen. Bryter av. För att få lite bättre smak på så kan man doppa. I köttet alltså. Och du ser blodet här på. Ja. Så. Det ska vara när man äter. Alltså, man måste skölja ner det som ett the real thing. Inga jävla substitut, inga jävla light. Måla utan is, utan citron. Det är nog.